Hej, jag sitter utomhus just nu. För, och det kanske blir lite dålig bild. I don't know. Jag ska sitta lite närmare. Så. Ja, men jag ska göra en tag som jag hittade. Den heter YouTube tag. Och jag kommer skriva frågorna. Om ni också vill göra den här taggen. Men ja, jag kanske borde stå så här istället. Det kan få bättre. Ja, det var det faktiskt. Okej, vi börjar. Jag har liksom Miss Lisabelle här för hon är så här. Lite så här. Ja, frågorna där. Okej. Frågorna. 1. Vad gillar du mest med YouTube? Alltså typ, alltså det är att man kan se allting. Liksom, typ om man vill kolla på Halls eller House Halls, då kan man söka på det så får man se det. Om man vill se på sminkvideo så kan man söka på sminkvideo så ser man det. Om man söker på djurvideo så kan man kolla på det liksom. Det tycker jag är väldigt bra. Just. Fråga 2. Vad gillar du minst med YouTube? Alltså det finns typ så här buggar. Typ. Och hatar. Alltså buggar det är typ så här att man inte kan svara på kommentarerna eller typ ja, att YouTube inte funkar ibland. Jag frisar i alla som vanligt funkar. Ja, men fråga 3. Vem inspirerar dig till att börja med YouTube? Alltså, vem gjorde så att du ville börja? Alltså, det var väl typ mest mig själv. Men så vill jag någon som var det Miss Lisabelle. För jag typ kollade på henne. Jag typ nördade henne. Men så hon tyckte bara, åh, jag vill också göra lite sminkvideos. Men jag gjorde typ aldrig några. Som jag är, som jag är. Vad vet du på? Nummer 4. Vad vill du uppnå på YouTube och har du uppnått det än? Jag vill uppnå att få 100 följare. Eller surprise, prenumeranter. Surprise. Någonting sånt, ja. Och förlåt att jag inte har gjort så mycket videos på senaste tiden. 5. Om du kunde ändra något med YouTube, vad skulle det vara? Att det var rosa. Ja. Nej, men då. Ja. Sex. Vilken typ av videos gör du? Roliga videos. Eller typ alltså vanliga. Det är ju inga sminkvideos. Ibland gör jag alltså vanliga typ. Ja, typ det. Önskar du att du hade fler prenumeranter? Alltså egentligen så bryr jag mig inte så jättemycket om prenumeranterna utan jag bara kör på liksom. Men jag vill väl ha fler. Men jag bara, ja, jag vill ha fler. Jag har så här lurat på sig. Men jag ser inte mer få. Men okej, vad var jag på? Hur många prenumererar du på? Vad blir det? Jag prenumererar på Aqua Vevo, Dunderhumor, Hulsabon 2, Sand, Red Scary Snowman, Failure Me, Nelly Bansham, Passenger Music, Splay Sverige, Kramis Kanin, Always Horse Love, Simple Little Pluses, Lilla Bloggen, Sara Songbird 3, Tova Ellie, One Direction Vevo, Me and My Swedish Nose, Katy Perry Vevo, Lady Gaga Vevo, Nej Auk, Sara Larsson Officiell, Linnea Nas, Norslund, Einstein, Mini Horse, Ish Hope, Vilma Hjärp, Bart Baker, Silla Totte, Cimarelli, Sam Sight, Hollywood, Justin Bieber Vevo, Monster, Me Love 1, Baskir Häst, Miss Elisabeth, Tora Sparkle, Samantha B Raps, Matti, RBR Raps, Very Cool Ninja, Malvi Studios, Philip Winter, Laka Dori, Sofie Pettersson, Grundesjö, William Vilmas Beauty, Yuri, Skam Snow Card, någonting. PewDiePie, Stallbackens PK, Flying Kungsgård, Bara Du, Märta, Forsberg typ, Hulsabon, Ser du Vevo, din musik, Nicki Minaj, Att Vevo, Bästin Lejan, Simo Klara, Giva, Medialt, Dunderhumor Extra, Michelle Pan,
för SPG skolfilm, snobbloggen, Krista Wilkesham, HMV Love Horse, Just for Logs Gags, Marel Perrett, Amika Pelenius, I Just Want to Be Cool, Anna Gina, Albin Isaksson. Ja! Ni får spola tillbaka om ni inte hörde. Vad det är. Och jag vet inte hur många det där var. Alltså du får räkna själv. Ni får räkna själv. Om du inte håller på med YouTube, vad skulle du göra då? Då skulle jag hålla på med Video Find Me. För jag har det. Och jag heter Alice Hedman. Eller så heter jag Alice Hedman. Med små bokstäver i mellanrum. Någonting med, allting är 2A eller 1A. Men det är små bokstäver i mellanrum. Om du får hatkommentarer, hur hanterar du det? Alltså jag skiter i det. Inte för att jag har fått några än. Jag vet inte, jag har inte kollat på mina videos. Eller jag har inte varit inne på YouTube, jag är mer inne på Video Find Me. Men alltså jag kommer säkert skita i det. Alltså jag bara jag är tjock där. Bara, men du kan vara tjock. Nej men jag reagerar inte så, utan jag bara jaha, ja men då kör jag väl en video om hatkommentarer då. Om jag får jättemånga, då kommer jag göra så här videos om hatkommentarer. Har du många vänner på YouTube? Jag har 2. Snart 3, för hon ska börja. Jag har Vilma Hjärp, min bästis. Emilia Lind ska börja med. Och sen är det som heter Anton Kruse, som också har en. Inte för att han är min vän, men går så vart, så jag tror att han antar att han är min vän. Men ja. Har du några råd till det som precis börjat med YouTube? Det blir tråkigare. Alltså. Ni vill kolla. Det blir så här. Först bara, åh kul, han måste jag YouTube om. Och sen bara, orkar inte göra det här. Är det så trött? Typ det. Och jag har fastnat för Video Find Me nu, så jag kommer ju mycket mindre. Eller fast jag kommer ju fort, jag ska försöka med YouTube, för nu har jag fått mer minne. Men ja, det blir tråkigare. Och om ni vill, där är min ben. Men ja, om ni vill se mer av mig så kan ni bara kolla på Video Find Me. Nej, klockan inte. Och sista frågan, 13. Vilken typ av videos gillar du mest? Roliga. Ja. Och sen, kolla, jag kan ta det tur i ordning. Roliga, nagellack, smink, hals, alltså hals. Och sen, nagellack, typ vanlig. I don't know! Typ. Inte för att jag har gjort några roliga videos, men... Ah, ja. Och så... Det var typ bara det. Nej, men ja. Och det var... Sorry. Och det var det... YouTube tag, så jag kommer skriva allt här nere. Kom ihåg att klicka på prenumeranter, jag tror det är där typ, ungefär. Och gilla, prenumerera, gilla och kommentera. Ja, men det var det här, det är YouTube tag. Så hej då, ha det fett bra.